pågår schack-VM och det ska till och med avgöras idag. Detta efter 12, ja ni hörde rätt, 12 oavgjorda partier mellan norske Magnus Carlsen och amerikanen Fabio Caruana. Vi har nu med oss schackspelaren Susanna Berg som följer det här VM-spelet. De har alltså spelat 12 ordinarie partier och alla har slutat oavgjort. Det här måste ju vara någon typ av rekord. Hur är det möjligt att spela så många oavgjorda? Ja, det är fantastiskt verkligen. Och det är ju rekord, det har aldrig hänt tidigare. Jag tror att förklaringen är väl mycket också, det här är väldigt bra spelare. Väldigt säkra och kan mycket. Och väldigt jämna naturligtvis. Så idag ska det avgöras. Så det är otroligt spännande. Ja. Det kommer koras en världsmästare idag. Vi läste oss till här att Magnus Carlsen har fått en del kritik i schackvärlden för att han valde att avsluta måndagens match som oavgjord istället för att gå för vinst. Hur går snacket kring det? Ja, det är mycket upprörda röster i hela världen om det här. Och många menar på att han har ju valt det som taktik för att han är väldigt bra i snabbschack. Det kommer avgöras nu att man spelar snabbare. Och då är det hans taktik att vinna nu. Så många menar på att han kanske gjort fel, att han kommer bli nervös och tänka kanske varför tog han inte chansen? Det kan komma sådana tankar när det är så viktig match. Så vi vet senare idag om han har gjort rätt eller inte. Ja, men precis. Och idag inleds då alltså det här särspelet och det kan då gå till så kallad Armageddon. Vad innebär det? Låter dramatiskt. Ja, det är väldigt dramatiskt. Det är det att man måste få ett slut. Det kan inte bli hur många remier som helst. Det kan inte hålla på i all evighet även om man vill det. Så att då blir det så att den ena personen får 1 minut mindre på klockan och den andra personen har man då svart innebär att man inte börjar då utan det är vit som börjar. Och har man då svart och det blir oavgjort, då har man vunnit matchen. Susanna, vem håller du som favorit till segern då? Ja, jag håller naturligtvis på Magnus för att det är ju Norge och han är en fantastisk person. Det har ju varit dokumentärer om honom och det är ett underbarn och han är en trollkarl på schackbrädet. Så att jag hejar på honom. Och det tror jag många gör i Sverige också. Ja. Man märker att du har ju ett minst sagt stort intresse för detta. Vad är det bästa med schack? Ja, så jag brukar säga det är magiskt och det är underbart och det är spännande och det förenar människor i hela världen. Det är så roligt. Ja, gud vad härligt. Fina ord Susanna. Tack snälla för att du var med och vi hoppas ju självklart att vår norske kompis Magnus Carlsen vinner. Vi har faktiskt normen i studion med oss idag också på studiebesök. Ja, precis, exakt. Så vi håller verkligen tummarna. Ja.